Kör nu då. Får se kullerbyttan. Jag får se. Det är sidan kullerbyttan. Var har du lärt dig den? Nu ska en annan sida. Ja. Nej, men lägg av! Om jag kan dansa så. Oj. Vad är detta? Vad är det för tricks? Kan du göra rumpan-trixet då? Jag får se. Och ni ska någonting svårt. Ni ska rulla. Nej, ska du det? Ni ska göra på gymnastik. Jag får se. Oj. Det är ju så högt som man uppe bland molnen nästan nu. Det var det. Är det inte läskigt? Nej. Inte alls. Du är helt otrolig, Alicia. Och ni ska Sjunga någonting då. Nej, får inte vara där. Alicia, kan du göra något annat megatrix? Ett bautatrix? Någonting. Som är det svåraste? Nu kan man dansa på den. Nej. Sidan gör du nu, va? Så. Den är inte lite lurig. Så, får jag se. Vänta lite. Gör lite tricks till. Nej. Jo.